هلا ماما، في مشكلة جامدة. اتصلت بالمعسكر قالوا لي مش ممكن يعمل جوه في الريستوران وما عملوش 100 جنيه. Vad ska vi få prova eller? Ja. Vad bra. Jag satt och skärt på. Fan, det ser väldigt olja ut. Hej då. Det är där man kan få en stöt när man trycker upp den sådär bara med fingrarna. Stöt på. Öppna här. Vänta. Det går. Ja, vet. Fy fan vad coolt. Okej, du kan släppa den nu. Det där var till fan. Där står monster. Mazel, det är mamma vid honom. Vänta, en sekund. Mamma. Hej, brorsan. Va? Okej. Det här funkar bra. Omar, karossertjänst. Jag är trött. What the fuck? Vad fan? Jag tror att hissen är samma som den andra, men att... Nu gör vi ett nytt test. Med bara släppa den där. Slappa av utbyte så. Se till. Ja, släpp. Okej, det kan trycka in nu. Vad fan gör du där? Vad rätt. Främst då, jag ska testkolla om jag hittar någonting. Okej, jag ska se om jag verkligen. Det var känslan.